Då har ni precis kört sista träningspasset inför morgondagens skidskytte. Hur känns det att vara guide för Sebastian Molin? Jag tycker det är skitkul. Alltså det är någonting där tävlingsmomentet, tävlingskänslan kommer in och så blir det helt andra moment också. Helt, jag känner mig lite så här kaos i huvudet att bara, hur ska vi checka av allt, komma ihåg allt, vad vi ska göra. Det är mycket som är ovant för mig att i tävlingssituation prata och tänka med Sebben. Så Sebben hjälper ju mig också. Han är guide för mig lika mycket som jag är guide för han nu. För vi behöver komma in i det bara. Det är våran första tävling. Så vi har också förväntningarna är mer en tävling där vi liksom ska komma in i det. Få en känsla i hur gör vi tävlingsmoment, hur värmer vi upp. Vad ska vi? Alltså det är så mycket moment som vi gör för första gången. Så att jag tror vi är väldigt så här laddade och ser det som en kul grej. Men också lite ödmjuka till att det är första racet. Så vi får se hur det går. Vad skulle du säga? Nu har ni kört ett tag och kört lite pass och sådär. Vad är du mest imponerad av? Att det går så jävla fort. Alltså att Sebben kan åka så fort skidor. Det är lätt att tänka att det går nog ganska lugnt och så här, man ska hitta runt med någon som inte ser, men alltså det är elitåkning, det är full fart, det går väldigt fort och så är det också en sorts elittänk, vi ska inte bara ta oss runt, det är, hur tar vi oss runt så fort som möjligt. Så jag är så otroligt imponerad av alla som är här liksom och kör, och Sebben framförallt, att vilken nivå de håller, det är häftigt. Vad skulle du säga är Emils stora styrkor tillsammans med dig? Nej, men alltså han är ju väldigt vass, både som skidåkare och har ett bra tänk också. Han förstår väldigt fort liksom själva grejen med det här. Så det, han har varit väldigt lätt att lära, om man ska säga så. Hur viktigt är det att det funkar som ni har tänkt det imorgon? Jag vet inte, vi har sagt det, att det kan ju bli lite som det blir. Alltså att vi får räkna med om det blir någonting som strular sådär, för att inte göra det på VM liksom. Så det är lite som en, ja det är ett genrep, men jag tror att om någonting inte skulle vara perfekt så tror jag vi alltså kan förstå vad vi ska göra annorlunda. Så det är mycket därför vi tycker att det här är viktigt. Känner man tävlingsnerverna nu igen? Man kommer in i det direkt. Jag tror imorgon kommer man också uppleva en lite nervositetskänslan som det ska vara. Och det är faktiskt skitkul. Har du saknat det? Både ja och nej. Men ja, jo, jag saknar det. Just det tävlingsmomentet, det är det som är... Det är det som är bäst.